Proteinernas fyra strukturnivåer. Jag heter Niklas Dren och är lärare på Hälsinggymnasiet i Bollnäs. Den här filmen kommer alltså handla om de olika strukturnivåerna. Tidigare har jag gjort en film som handlar om proteinernas uppbyggnad, funktion, indelning. Det är lite mer grundläggande att gå igenom att det är protein uppbyggda av aminosyror med mera med mera. Här tänkte jag fokusera lite grann. Gå lite djupare på strukturen. Förklara strukturen i fyra nivåer då. Kallas för strukturnivåer. Den här bilden sammanfattar ganska bra de fyra strukturnivåerna. Jag kommer återkoppla till den här bilden som en sammanfattning på slutet också då. Men vi börjar med den första strukturnivån som är primärstrukturen. Och det är alltså sekvensen av aminosyror i proteinet. Det är primärstrukturen. Och då anger man från N-terminalen till C-terminalen. Och N-terminalen, det är den aminosyra som har en aminogrupp här. Och C-terminalen, det är den aminosyra som har en karboxylgrupp fri här liksom på högra sidan. Det här betyder att aminosyrakedjan fortsätter, att det är många, många, många fler aminosyror. Det är inte bara de här som ingår i ett protein, utan protein är ju minst 50 aminosyror, men ofta betydligt fler. Och primärstrukturen är väldigt viktig, för att beroende på vilka aminosyror som ingår och i vilken ordning de sitter, så kommer proteinet väckas ihop, knugglas ihop på ett visst sätt. På grund av att olika aminosyror och framförallt deras sidokedjor integrerar med varandra, binder till varandra. Och då är det helt avgörande vilka aminosyror som ingår. Så att alla andra strukturnivåer som jag kommer in på nu, de bestäms liksom utifrån den här primärstrukturen. Sekundärstrukturen, det är de olika typer av väckningar som uppstår längs med polypeptidkedjan, eller om det är flera kedjor. Vissa proteiner består av flera polypeptidkedjor. Och de här väckningarna, de uppstår på grund av att det bildas vätebindningar mellan olika delar i polypeptidkedjans ryggrad. Och med ryggrad, då menar man själva aminogruppen, centrala kolet, karboxylgruppen. Man menar inte själva sidokedjan som sticker ut. Exempel på sekundärstrukturer är alfa-helixar och olika former av beta-strukturer. Även olika typer av svängar är vanliga. Och jag kommer nu förklara de här sekundärstrukturerna mer fördjupat då. Vi börjar med alfa-helixar, som är den allra vanligaste strukturen. Och det är en sekundärstruktur som innebär att aminosyrorna sitter i spiralform. Så hela liksom polypeptidkedjan, eller en del av polypeptidkedjan, har liksom slingrat sig så här i spiralform då. Liknar DNA-helixen, men i det här fallet är det liksom bara en kedja, det är inte två kedjor. DNA-helixen är ju en dubbelhelix med två kedjor som är i spiralform. Och varför uppstår den här strukturen? Jo, det har att göra med vilka aminosyror som ingår. Ingår en viss typ av aminosyror, så kommer det kunna uppstå vätebindningar mellan de aminosyrorna. Och då är det ju syreatomer som binder till väteatomer. Så den här syreatomen som ingår i den här aminosyrans karboxylgrupp kan binda till den här aminosyrakedjans, eller aminosyrans aminogrupp. Så vätet där, syret där, bildar en vätebindning. Och alla aminosyror har ju aminogrupper och karboxylgrupper. Så att liksom vätebindningar kan ju uppkomma oavsett vilken aminosyra det är. Men för att man ska få den här spiralformen, så krävs det liksom att sidokedjorna är anpassade för den här spiralformen. Till exempel då, skulle de vara väldigt stora sidokedjor, då kanske inte spiralformen skulle kunna uppstå då, för att det uppstår ett steriskt hinder. De sitter liksom i vägen för att den här strukturen ska kunna uppkomma. Därför är det liksom viktigt att det är en viss typ av aminosyror då. Så
Så att dels vätebindningen som attraherar och att sidokedjan är anpassad för den här spiralformen. Då kan man få till den här alfahelixen. Så att primärstrukturen avgör om det här kan ske. Och vill ni ha fördjupning om just hur vätebindningar fungerar så har jag gjort liksom särskilda filmer om olika bindningstyper, bland annat då vätebindningar. Så jag kommer inte gå in i detalj på hur de uppstår här utan mer konstatera att vi har vätebindningar. Betastrukturer utgörs framförallt av betasträngar och betaflak. Och betasträngar, det är en struktur där själva aminosyrakedjan, alltså polypeptidkedjan, är liksom mer långsträckt och bildar en veckad yta, zigzagform, som vi ser på den här bilden. Och det beror på att de här kovalenta bindningarna liksom i aminosyrorna tillåter inte en helt rak struktur, utan den blir liksom så här zigzag eller veckad. Så att här har vi en betasträng. Och här har vi ett betaflak. Och i betaflak, det är liksom två strängar som ligger bredvid varandra. Det kan vara att polypeptidkedjan går upp så här, svänger och går ner. Så att två stycken betasträngar hamnar bredvid varandra. Och då uppstår bindningar mellan de här. Det uppstår vätebindningar. Det kan också vara två helt olika polypeptidkedjor som binder till varandra. Vissa proteiner består ju av flera polypeptidkedjor och hamnar de bredvid varandra så kan sådana här strukturer uppstå. Betaflaken är mycket stabilare strukturer än enskilda betasträngar. Det har att göra med att de binder till varandra med vätebindningar och då blir det en stabilare struktur. Och här ser vi också exempel på de här vätebindningarna som uppstår mellan olika betasträngar så att vi får ett betaflak. Så det är alltså aminogruppens väteatom binder till karboxylgruppens syratom. Då får vi en vätebindning här emellan. Vätebindning. Två olika typer av betaflak kallas också för betaplattor ibland. Om de här betasträngarna ligger parallellt med varandra och går i samma riktning, att vi har den här svängen, kallas det för parallellt betaflak. Däremot, om de ligger åt det här hållet, att de pekar i olika riktningar, då är det ett antiparallellt betaflak. Men i båda fallen så har vi vätebindning här emellan. Och här har vi också vätebindningar emellan. Vi kan även få till lite mer avancerade betaflak. Till exempel grekiska nyckeln. Då är det fyra stycken betasträngar. Kan börja här. En betasträng, en till betasträng, en tredje. Och mellan de här är det liksom vätebindningar. Och sen en fjärde här, vätebindningar. Ibland kallar man det här för supersekundära strukturer. Det finns olika exempel på sådana här olika typer av supersekundära strukturer. Och tydligen ser det här ut som en grekisk nyckel. Jag är lite dålig. Jag har lite dålig koll på just det här. Men det gör du säkert. Olika typer av svängar förekommer. Och är det två betasträngar med en sväng emellan så har vi en så kallad betasväng här då. Även här är det liksom primärstrukturen som avgör. Det är bara vissa aminosyror som tillåter att det kan ske en sväng. Är det till exempel aminosyror med för stora sidokedjor, då blir det liksom för trångt här, då kommer den inte kunna svänga. Glycin till exempel, glycin har en väldigt enkel struktur på sin sidokedja. Och därför har den störst förmåga att kunna liksom vända en polypeptidkedja på det här viset. Det finns inget steriskt hinder som förhindrar att den svänger. Men sen finns det också alfasvängar, loopar, det finns många olika typer liksom av svängar. Tertiärstrukturen, det är den tredimensionella strukturen som uppkommer när olika sekundärstrukturer binder till varandra. Om vi kollar på den här bilden så ser vi olika sekundärstrukturer. Alfahelix där, alfahelix. Här har vi betaflak. Och de här olika sekundärstrukturerna attraheras liksom av varandra på olika sätt. Det uppstår liksom attraktioner
Och det gör liksom att hela proteinet veckas ihop och får liksom en tredimensionell struktur. De här hamnar här, den hamnar där och så vidare. Så att tertiärstrukturen, det beskriver liksom hur de olika sekundärstrukturerna binder till varandra och hur de är placerade i förhållande till varandra i rymden. Och då är det framförallt sidokedjan som ger upphov till tertiärstrukturen. Sidokedjan sticker ut från själva ryggraden och en sidokedja kan attraheras av en annan sidokedja och det gör ju liksom att de kan binda till varandra. Då kommer proteinet veckas ihop och få den här tredimensionella strukturen. Framförallt vätebindningar och hydrofoba interaktioner som styr det här. Hydrofoba interaktioner, det är liksom sidokedjor som är hydrofoba som attraheras och vänder sig mot varandra. Och även disulfidbryggor bidrar till tertiärstrukturen. Här har vi en disulfidbrygga. Och där då har vi aminosyran cystein som har en sidokedja som bland annat består av en svavelatom. Och om det då sitter ytterligare en cystein mittemot som också har en svavelatom, då kan de bilda en kovalentbindning mellan varandra. De delar på elektroner för att få ädelgasstruktur. Och då får vi en stark bindning mellan de här. Så att de bidrar också till att väcka ihop proteinet så att vi får en viss tredimensionell struktur. Kvartärstrukturen har inte alla proteiner, utan bara proteiner som består av flera polypeptidkedjor. De har kvartärstruktur. Och de här polypeptidkedjorna kallas då för enskilda subenheter. Så hela liksom proteinet består av olika subenheter. Och kvartärstrukturen, det är liksom den totala tredimensionella strukturen, inklusive de olika subenheterna, och hur subenheterna sitter i förhållande till varandra. Så kollar vi här, så är det här liksom kvartärstrukturen. Det här är den ena polypeptidkedjan som är veckad på ett visst sätt. Här har vi olika sekundärstrukturer och vi har en tertiärstruktur som visar hur de här sitter i förhållande till varandra. Samma sak för den här andra polypeptidkedjan. Här har vi olika sekundärstrukturer. Den här subenheten eller polypeptidkedjan har en viss tredimensionell struktur, alltså tertiärstruktur här. Men kvartärstrukturen, det är ju hur den här sitter i förhållande till den här. Hur de här binder till varandra och hur de sitter i förhållande till varandra. Det är liksom kvartärstrukturer. En annan kvartärstruktur skulle kunna vara om man hade att den där satt där under istället. Eller att det var två stycken sådana här röda. En satt här och en satt där. Det hade varit en annan typ av kvartärstruktur. Men vi kan kolla på hemoglobin som är ett vanligt och bra exempel. Hemoglobin består av fyra stycken polypeptidkedjor, alltså fyra subenheter. Och två av polypeptidkedjorna är exakt lika, de här två röda här. De kallas för alfakedjor. Och sen har vi två stycken blå som också är lika, kallas för betakedjor. Och varje sån här kedja har ju sina sekundärstrukturer. Varje kedja har sin tertiärstruktur, alltså hur sekundärstrukturen sitter i förhållande till varandra i just den här kedjan. Och sen kommer det då till kvartärstrukturen. Och det är ju hur de här kedjorna sitter i förhållande till varandra. Den här subenheten sitter mitt emot den här subenheten. Så att de som är lika, de sitter mitt emot varandra på det här viset. Samtidigt, den här kedjan sitter mitt emot den här kedjan. De är också lika. En annan kvartärstruktur skulle ju vara om de båda röda satt bredvid varandra här och de båda blåa bredvid varandra här. Det hade varit en annan variant av en kvartärstruktur. Så att hur de olika subenheterna sitter i förhållande till varandra, hur de liksom interagerar med varandra. Det är kvartärstrukturer. Proteinernas väckning och struktur, de både skapas och stabiliseras av olika typer av bindningar. Och dels har vi vätebindningar som förekommer liksom i ryggraden som ger upphov till de här alfahelixarna, det var inne på tidigare. Men när det gäller tertiärstruktur och liksom tredimensionella strukturen, då är det framförallt sidokedjorna som ger upphov till vätebindningar med varandra. Så att
Den här bilden ska då likna en polypeptidkedja som är veckad på det här viset. Här har vi liksom en aminosyra och så sticker ut en sidokedja. Och den här sidokedjan innehåller en OH-grupp. Så den här sidokedjan är så kallad polär. OH-grupper är ungefär som dipoler. Syret drar sig elektroner och får negativ laddning. Vätet förlorar elektroner till syret och får en positiv laddning. Så här har vi liksom en positiv laddad väteatom. Samma sak på den här sidokedjan som sticker ut från den här delen. Och då uppstår det en bindning här emellan. En vätebindning som är en form av dipolbindning. Positivt väte binder till negativ syre. Och tack vare att de här sidokedjorna binder till varandra så kommer proteinet väckas ihop. Skulle inte de här attraheras av varandra så skulle polypeptidkedjan gå rakt upp här. Då skulle man inte få den här väckningen. En annan typ av bindning är hydrofob interaktion. Och det är någonting som sker spontant och är väldigt vanligt i proteiner. Om man skulle ta ett utsträckt protein och hålla i det, släppa ner i vattnet i en vattenlösning, så skulle proteinen liksom väckas ihop spontant. Och mycket beror på de här hydrofoba interaktionerna. För hydrofob innebär att de liksom inte kan binda med vatten. Och det har egentligen inte att göra med att de inte vill binda med vatten, utan det har snarare att göra med att vattenmolekylerna hellre binder med andra vattenmolekyler eller andra polära ämnen. Lite förenklat så har det att göra med att vattenmolekylerna är dipoler, har laddningar, binder hellre till andra ämnen som har laddningar. Det uppstår då starkare bindningar. De här sidokedjorna har ingen möjlighet att binda med vätebindningar till vatten. Blir lite utmobbade, vänder sig istället inåt mot proteinets centrum och ja, vänder sig mot varandra och integrerar med varandra istället. Disulfidbryggor var inne på tidigare. Sidokedjor som innehåller svavel kan bilda kovalenta bindningar med varandra. Och här har vi jonbindning. Vissa sidokedjor har positiva laddningar, vissa sidokedjor har negativa laddningar. Så det här är ungefär som en positiv jon. Det här är ungefär som en negativ jon. Och då uppstår en jonbindning. Kallas också för saltbrygga. Eller elektrostatisk interaktion. Så. Men jonbindning brukar jag använda mig av. Tack vare de här olika typerna av bindningar så väckas polypeptidkedjan ihop så att proteinet får en viss tredimensionell struktur. Här har jag sammanfattat lite grann de här fyra bindningstyperna och skrivit vad de innebär lite mera. Så här kan du trycka på och läsa igenom om du vill. Jag kommer inte ta det här igen då. Men det här vill jag betona. Och det är att strukturen är helt avgörande för proteins funktion. Ta det här exemplet. Det här proteinet är ett enzym, galaktosidas. Och det här enzymet har som andra enzymer ett aktivt säte där det kan binda ett substrat. Ämnen som enzymen binder kallar man ofta för substrat. I det här fallet är substratet maltos som består av två stycken glukos som sitter bundna till varandra. Maltos passar precis in här i den här strukturen här. Ungefär som handen i en handske. Så tack vare att det här proteinet, det här enzymet har en viss struktur så kommer maltos kunna binda hit. Då kommer enzymet kunna bryta bindningen så att vi får två fria glukosmolekyler. Om enzymet förlorar sin struktur så kommer det inte kunna binda maltos och då kommer den inte kunna utföra sin funktion. Så därför är strukturen helt avgörande för funktionen. Sammanfattningsvis och återkoppla till den här bilden jag visade i början. Att vi har fyra strukturnivåer. Primärstruktur, sekundär, tertiär och kvartär. Primär, det är alltså sekvensen av aminosyror i proteinet. Sekundärstrukturen, det är de olika typer av väckningar som uppstår längs med polypeptidkedjan. Och då är det våra sekundärstrukturer, alfahelixar, betastrukturer, olika typer av svängar.
Och när det gäller betastrukturer, då är det ju betasträngar och betaflak då. Och framförallt betaflak är vanligt då. Tertiär struktur, det är en proteinets tredimensionella struktur som visar hur de olika sekundärstrukturerna binder till varandra och sitter i förhållande till varandra. Kvartärstrukturen innefattar bara de proteiner som har minst två polypeptidkedjor. Så två eller flera polypeptidkedjor. Och kvartärstrukturen, den beskriver ju hur de här polypeptidkedjorna eller subenheterna sitter i förhållande till varandra. Hur de interagerar med varandra och hur de sitter i förhållande till varandra. Det var allt. Se gärna fler filmer om mig på någon av mina två.